Ja, hej, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Kill It With Fire Ignition, ett free-to-play-spel. Finns på Steam. Och jag är ju rädd för mycket. Men är det någonting jag är riktigt rädd för så är det getingar. Och förutom getingar så är det spindlar. Och de finns i verkliga världen. För jag menar, spöken finns inte. Så enkelt är det. Så att nu ska vi ta och testa och jaga spindlar. Jag har redan testat lite här. Men vi ska fortsätta på det. Så får vi se hur detta går. Vad går spelet ut på då? Jo, vi är här i ett fint litet hem. Där vi slår saker. Vi har en vas. Okay. Alltså, ni kanske tycker jag överreagerar, va? Men i det här huset... Så finns det spindlar och jag tycker de är så jävla äckliga. Även om jag vet att de inte är på riktigt. De är digitala, men de finns här. Ja, hallå. Ge mig dig, nu jävlar. Hallå. Kill it with fire! Där brinner den. Hallå, så Bosse. Jag hoppas den dog. Död då! Den är död, okej, den är död. Vi kanske satte eld på vår pianostol. Pall, pianopall, heter pall. I don't know. Jag ser dig! Oh. Så jädra vidriga djur alltså. Jag vet de är nyttiga och så vidare. Men jag kan inte hjälpa att de är äckliga. Alltså att jag har någon form av fobi. Det, alltså, är det en fobi jag har så är det getingar. Ah my god! Så är det spindlar och det är getingar. Så enkelt är det. Jag kan inte förklara det. En fobi är ju oftast en ologisk rädsla för någonting. Okej. Okay. Titt ut. Alltså, jag kan inte säga mer än så, va? Jag är jättespänd. Det är som att spela Slenderman. Och kolla, en liten lapp. Okej. Okay. Oh my god, jag såg dig, as. Kanske man tycker jag överdriver här genom att elda upp hela mitt hem. Men nu är det så. Det är en spindelsökare för övrigt. Aj, hur du piper. Du är säkert här. Nej, det var det inte! Ditt as! Fläskmås! Försvinn och det blir så konstigt ljus. Kanske tog en. Målet att döda alla spindlar. Oh my god! Du gömde dig bakom där. Fan, jag skulle på ammo. Åh, oh, shit. Men vi har kaststjärnor, va? Hopp! Åh, oh, ditt... Men dö bara! Nej! Åh! Oh. Mm. Då har vi mer fuel i alla fall. Gick inte öppna. Det är bara var säker. Här är mycket skit alltså. Bara desinfektera allt det här. Så, burn stuff completed, okej? Okay? Nu låser vi upp något här också. Jag vet inte om det kommer sen som... Nu jävlar! Glädjen i mina ögon. Vi har en mission kvar här dock. Så vad kan det vara? Tab? Vad du? Throw the book at them. Okej, vi ska kasta en bok på dem. Men det kan vi inte göra riktigt. För att det finns inga spindlar kvar att slänga på. Okej, vi går till nästa. Det ska komma ett fullt spel av det här. I maj tror jag. Oh, shit. Okej. Nästa bana. Åh, jag får ont i magen av det här. Det är inte samma skräck som alltså Slender och så vidare. Men det är ändå så här. Jag får en förhöjd puls. Och jag mår lite dåligt. Det skulle man väl kunna... summera det som. Okej. Får vi behålla pistolen? Yes, det fick vi. Hör dig.
Hurry up, bro. Kolla, plan. You're flying. Not anymore. Oops. Vad? Kula! Fan, ska man träffa en sån här? My... Fick inte sikten dåligt? Ja, jag vet. Vänta bara tills jag hittar den så sitt. Wow. De ska random spåna de här nissarna. Ingen där. Ingen där. I see you. You're dead, man. Och det var en till jävla lite röd. Jag vet inte vad de röda är. Kall. Fan. Var tog du vägen? Det är ett väldigt simpelt spel, men alltså... Jag blir väldigt inne i saker och ting, va? 12 spindlar så kan vi komma in i den här lådan. Okay. Alltså, det är bara formen av dem som gör att jag inte mår helt 100%. Jag hör hur ni brinner ett batteri, jag vet inte vad det gör. Okej, okay, har det gött, hej. Jag tror någon dog. Jag clearar det där. Okej. Okay. Nu brinner det. Jag hörde dig. Jag hör pengarna mot kula. Varför utsätter jag mig för det här? Hello? Var? Men ja, kaststjärna är det mest logiska mot spindlar. Det som är bra med de här är att jag kan plocka upp dem. Kom hit då, ditt lilla as. Jag är inte rädd för dig. Du är död. Du är död, va? Ja, du är död. Ut, ut. Åh, musiken hjälper inte till. Hur kommer jag in där? Det vet inte jag. Ut, ut. Är det någon under sängen eller något? Åh, ni anar ni. Alltså. Okej, vi går in här igen. Vad är du för något? Penna. Kan man ta typ så här USB-minnet och så bara trycker in det i datorn? Okej, det gick inte. Där har vi dig. Nej, försvinn! Åh. Vad är du då? Cheesy Puffs. Vad gör de då? Vet inte jag. Hörru! Äter du dem eller vad händer? Hallå, jag... det ljudet! Oops. Så jag menar, har man inte spindelfobi så är det sagt jättelätt. Och man mår bra och så vidare. Hej och hå. Hör dig. Då Bosse. Vad ska vi göra ens? Shatter framed memories. Okej, okay? Find batteries. Det här var ett batteri. Det var du. Ja, men kula. Vad var det där då? Vart är du? Ja, du äter på den där! Haha, take that! Piller? Det är tuggummin, I don't know. Är du tvättkorgen? Hello? Du var där, det är svin! My god! Vart är du? Det lär ju komma farliga spindlar sen, tänker jag. Men kan vi... Hallå? Tack.
Men varför dör du inte? Varför? Tack. 11. 15 för att låsa upp. Där var du ditt. Bra, kom hit. Kom hit. Jag får en jävla fruktskål i huvudet. Du äter. Jag hör hur du äter. Och du stor jävel. Försvinn! Men hallå! Shuriken! Men döda den! Försvinn! Försvinn säger jag bara! Kan vi... Och jag såg dig. Du klättrar upp här. Du är här uppe och håller på. Ska behöva låsa upp mer såna spray. Det fanns det där. Schysst. Jävlar, här var det folk! Okej, nu ska vi bränna hela jävla rummet här. Det var en fuling! Konstigt ljus, hela ögonen blir såhär. Jag öppnade nightstand. Det är inne i det här rummet. Jag hörde. Fy fan, sluta. Hoppa bara. Vad har vi här? Det kommer så här äckliga monsterspindlar sen eller något. Jag fick en nyckel till här. Hallå? Åh, nu jävlar! Kom då, era äckel! Du kan inte kaxa er, va? Bam! This is logic. Nu kan vi ta oss härifrån, va? Oh. Alltså. Sitta här och svettas av ett jävla spel! My god. Batteri. Två stycken. En sån. Nej! Och sånt till. Försvinn. Inga batterier. Ur reload. Det mest logiska man kan göra är att flytta på saker. Kom då, ditt äckel. Där du. Wow! My god! Cargo shorts. Behöver upp en till för att öppna här. Ammo. En bil. I hear you. Där var du. Jag såg dig. Ge mig vapen. Åh, fel knapp. Oh, flickshot, my god. Är det så snabbt som möjligt den ska röra sig, eller? Där var du. Dig. Försvinn bara. Såg det också, ditt as. Jag har inget fan. Jag skiter i allt annat. Jag är trött i huvudet nu.
Kära tittare, vad tyckte ni om det här? Gör en kommentar, tryck gärna tummen upp. Glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon, och då blir det faktiskt något helt annat. Hej hej!